Okej, välkomna till kvällens föreläsning. Roligt att se så många. Jag heter Dick Jonsson, jag är ordförande i föreningen. Det trodde jag alla kände till nästan till. Och Anders är ju programvärd, han kommer ju prata om programmet. Tack. Tack så mycket, Dick. Anders Idenpark heter jag. Det här ska bli jättespännande. Ikväll så har vi Sveriges ambassadör i Israel, Erik Ullenhag. Och han kanske har sett annorstädes också. Han har ju varit integrationsminister och han har även bott i Linköping, berättar för mig här. Ger Erik en applåd. Välkommen! Tack. Vi tar bort den där. Jättetrevligt att vara här. Den fungerar, mikrofonen, låter det som. Ibland är för man tror man har något att säga, det är bra att kolla det först. Det har hänt med att man börjar prata och så har man sagt något jättesmart och så hörde liksom ingen. Erik Ullenhag heter jag. Jag är Sveriges ambassadör till Israel sedan 2,5 år. Dessförinnan var jag 4 år ambassadör i Jordanien, så jag har varit ganska många år i Mellanöstern på slutet. Hade 2 fantastiska år i Linköping på tingsrätten. Jag var tingsnotarie en gång i tiden, så jag är jurist från början. Det var när den låg ovanför Lekullus. Och sen fick Domstolsverket för sig att man skulle slå samman med Motala och Mjölby och flytta den till regementet. Eller gamla garnison. Det är okej det också, fast det var väldigt trevligt när tingsrätten låg mitt i byn. Eller i staden. Har lite östgöta förankring, för min mamma är från Åtvidaberg. Så jag följer Åtvidabergs FF noggrant. Och om ni är billig medlemsavgift här så skänk gärna OFF lite pengar, för det behöver de. De klarade sig kvar i ettan här, ni som följer detta alldeles förra säsongen. Men det är klart, det är inte som på facit-tiden kan man säga. Jag tänkte ge lite inblick i Israel och hur jag och ambassaden ser på det och hur svenska regeringen ser på Israel. Det är otroligt stökigt just nu. Jag kommer komma in på det, men det är risk ibland att man blir väldigt fokuserad på det som händer just här och nu. Jag tänkte vara lite bredare. Israel idag är ett land med ungefär Sveriges storlek. 9,5 miljoner människor. Av dem är ju, och det vet man inte alltid, men 20% av de israeliska medborgarna är ju araber eller israeliska araber eller israeliska palestinier. Jag använder båda begreppen därför det med identitet är ganska viktigt. Och många av de medborgarna identifierar sig som israeliska araber, men på senare år så är många av dem som säger israelisk palestinier, och det är kopplat till konflikten med Palestina. Av de 20% så är 18% ungefär muslimer och 2% är kristna. Så att det är, och på det har man också en befolkning av druser som är ett par procent som gör att det är redan från början ett rätt blandat land. Till det ska man lägga att de här 74% judarna av befolkningen är ju också väldigt blandade. Många har kommit från Europa, men sen hade man många som kom från Ryssland, från Ukraina efter murens fall. Man har afrikanska judar som har kommit. I grunden finns ju en regel i Israel som säger att alla som skulle riskera att ha hamnat i Hitlers dödsläger har rätt att göra aliyah, som man säger, det vill säga bli flyttat till Israel och bli israeliska medborgare. Det gör att det är lite bredare än att du är jude, utan har du farfar eller morfar som är jude så räknas det också som någon som kan göra aliyah. Och det har gjort en väldig blandning av vilka som bor i landet. Någonting som jag kommer återkomma till är att av den här befolkningen också, och det är en av Israel skulle jag hävda stora utmaningar för närvarande, 660 000 bosättare. Och vad innebär att vara bosättare? Ja, det innebär att man bor på områden som egentligen är ockuperat. Det där har ökat dramatiskt sista tiotal åren, och det gör att hela fredsfrågan blir betydligt svårare. För det, en del av er kan minnas de här bilderna från när man tömde bosättningar inne i Gaza, som var otroligt dramatiskt för de människor som då tvingas lämna de bosättningarna. Men det är klart, skulle man nå en tvåstatslösning så 660 000 människor är ganska många. Man kan lösa en del av det med att man byter landområden, så att vissa bosättningar skulle bli en del av Israel och andra delar av Israel skulle kunna bli en del av Palestina. Men det är en väldig utmaning med de ungefär 660 000 som då bor på ockuperat område idag. Israel bildades ju genom ett beslut i FN. Egentligen.
1947, då hette det Nationernas förbund, så röstade man om delningsplanen av det brittiska mandatet. Det var ju Storbritannien som hade det som då hette Palestina. Och då var förslaget att man skulle bilda en judisk stat och en arabisk stat. Och ni som någon av er kan ha läst och har inte gjort det och är intresserad av Israel, så är Amos Oz böcker fantastiska. Det finns en väldigt stark scen där han som tonåring sitter utanför Jerusalem, ett fattigt område, det är idag i Jerusalem. Jerusalem har växt så mycket. Lyssna på radio hur land efter land då röstar ja. Majoriteten röstade ja till delningsplanen. Ett år senare, 1948, den 14 maj, så utropar man staten Israels bildande. De arabförbundet, de arabiska länderna, godkände aldrig delningsplanen. Så det som då hände 1948 att man direkt får ett krig, som många av er vet, mellan Israel som blir attackerad av sina grannar. Och det var så att säga, men det kriget vann Israel 1948. Sen är det ju ett land som har varit i krig och konflikt i princip sedan dess. Ska man förstå Israel och Israel resonerar idag och har resonerat i historien, så måste man ha med sig förintelsen. Jag tillhör ju dem som aldrig har lyckats begripa förintelsen. Hur kunde liksom vanliga män och kvinnor bli de som utförde det värsta brottet mot mänskligheten som förintelsen var? 6 miljoner judar, på det romer, personer med funktionsnedsättningar, oliktänkande. Där är egentligen liksom hela Hitlers drivkraft var, visst han ville återupprätta Tyskland, men sannolikt var hans huvuddrivkraft egentligen att utrota judendomen som han såg som huvudhotet. Det där gör för israeler att Israel är liksom försäkringen. Det är därför jag säger att ska man förstå Israel måste man förstå förintelsen. Förintelsen hade kunnat ske utan hundratals, till och med tusentals år av antisemitism dessförinnan, va? Man kommer aldrig ha en möjlighet att begripa förintelsen utan den antisemitiska backdropen som har funnits under mycket, mycket lång tid i Europa. Och det gör att de som då kom och bildade staten Israel, många av dem var förintelseöverlevare. Många av dem trodde också länge att Israel var en parentes i historien. Det är just nu vi har den här fristaden. Och det färgade israelisk politik under mycket, och jag fortfarande, men under mycket, mycket lång tid, att man kände att man har det här till låns. Man ska säga för att vara noggrann att den sionistiska rörelsen är äldre än förintelsen. Så att den sionistiska rörelsen börjar ju innan förintelsen, och den sionistiska rörelsen handlade ju om att judendomen i världen ville hitta ett hemland. Många flyttade till det som då var Palestina och hade drömmen om en judisk stat. Men icke desto mindre så är förintelsen avgörande för självidentifikationen. Och då spelar ord roll. Det är jätteviktigt när man säger för majoriteten i Israel, när man säger att Israel är hemlandet för det judiska folket. För då är det just försäkringen. Att man har Israel där och kan komma dit. Det där, ja, och sen har ju liksom Israels historia varit krig. Jag nämnde 48. 1967, kriget åt igen med sina arabiska grannar i ett läge där Nasser framförallt, som stod för den panarabiska rörelsen i Egypten, såg en var den som var drivande bakom kriget. Några av de andra länderna var inte så sugna, ärligt talat. Jag har en bakgrund i Jordanien. Och i Jordanien var det ju så att den dåvarande kung Hussein nästan tvingades in i kriget för han kunde förlora makten ifall han inte deltog. Det där var ju innan internet, och det är lite spännande. Så när kung Hussein gick in i kriget så hade han fått rapporter från Kairo om att det egyptiska flygvapnet firade jättestora triumfer i kriget mot Israel. Men det egyptiska flygvapnet var helt utslaget när han fick de rapporterna, va? Det är en annan tid av kommunikation. Och så gick han in i kriget, och detta är ett nationellt trauma för Jordanien. För de tappade då Västbanken. 48, så i det kriget så tog Jordanien, Västbanken och Jerusalem. Och det förlorade man 1967.
Det där är viktigt att komma ihåg, för det gör också, det är också en förklaring till att de palestinska flyktingarna har en annan situation i Jordanien än vad de har i Libanon eller vad de har haft i Syrien. Därför att alla de som kom från Västbanken är jordanska medborgare. Och det gör att situationen för de palestinska flyktingarna i Jordanien ser annorlunda ut än vad de till exempel gör i Libanon. Därför att de har hela tiden varit en del av det samhället. Sen kommer kriget 73, Yom Kippur-kriget. Det är väl det största nationella traumat egentligen. För då blev då Israel återigen angripen. Men under den heligaste judiska högtiden, så är Yom Kippur. Så alla var i princip... alla var hemma och firade Yom Kippur. Och kriget gick då till en början väldigt dåligt. Men alla de här krigen har till slut ändå Israel överlevt och vunnit. Och periodvis då tagit mer mark. Och den ockupation vi talar om, den är ju då från 1967 när Israel tar de palestinska områden. Kombinationen av krigen och förintelsen gör att israelisk politik nästan fram till nu, skulle jag säga, har dominerats just av vår överlevnad. Nästan varje valrörelse har handlat om Israels säkerhet, och man ser hela tiden existentiellt hot mot överlevnaden. Jag menar, alla håller inte med mig, en del israeliska bedömare håller inte med mig, men jag menar att Israel de sista 10-15 åren är starkare än någonsin tidigare, vilket gör att man inte riktigt har ett existentiellt hot på samma sätt som man hade tidigare. Du har ingen stor syrisk eller egyptisk armé som har förmågan att gå in i Israel. Man är militärt stark, man är ekonomiskt stark. Visst, du kan ha ett existentiellt hot i Iran ifall Iran skulle få kärnvapen. Jag kommer nämna några ord om det sen. Men i grunden är det första gången i historien som Israel egentligen inte har ett omedelbart existentiellt hot. Det gör, tror jag, men jag kan ha fel, att interna spänningar i landet kommer upp till ytan. Har man en yttre fiende, då är det inte lika stor, då har man liksom inte tid med internt bråk, va? Två syskon som har en kompis som, eller någon i skolan som beter sig illa, de kommer vara sams, men när kompisen, den här killen eller tjejen i skolan inte är dum längre, då bråkar man med varandra istället. Men det där yttre fiendet skapar en samhörighet, och det har varit väldigt hög grad fram till nu det som har gällt för Israel. Jag kom då från Jordanien, och det gjorde att jag hade bra koll på den israelisk-palestinska konflikten. Jag kommer nämna några ord om den sen. Men vad jag inte hade förstått innan jag flyttade till Israel var de interna spänningarna. Det är ett land där du har en mycket stor spänning idag mellan det religiösa och det sekulära. Idag i Israel har man ungefär 1,2 miljoner människor som är charedim eller ultraortodoxa. Och den gruppen, i alla fall män, arbetar inte, utan man studerar Torah och Talmud hela livet. Man går i skolor där man inte lär ut engelska, man inte lär ut matematik, utan man börjar i tidig ålder och studerar Torah och Talmud. Då kan man som sekulär svensk känna... Det där verkar lite konstigt, och vad är förklaringen till det? Om man bara ska ge den historiska bakgrunden först, så går det återigen tillbaka till förintelsen. Därför att när staten Israel bildades så var den i grunden väldigt sekulär. Men Ben-Gurion menade då som första ledare att vi måste bevara det judiska inklusive religionen. Och väldigt mycket av det hade, och det var några hundra som var liksom skriftlärda på det sättet. Och då inrättade man ett system som gör att jag får lite betalt av staten. Jag slipper göra militärtjänst i huvudsak. Och du har särskilda rättigheter för några hundra personer. Och så tänkte man att de ska vårda den här traditionen. Ingen hade ju tänkt att de skulle bli 1,2 miljoner människor. Och det där, den spänningen. En intressant sak, det kan ju också vara... Jag är rätt intresserad av genderfrågor. Och då är det så att det som är speciellt med gruppen är att männen studerar Talmud och Torah. Men den ekonomiska situationen, man får lite pengar av staten, men det är så pass lite så att man behöver egentligen någon som jobbar i familjen, så kvinnorna har börjat jobba. Så i gruppen så är det faktiskt 57-58% sysselsättningsdeltagande bland kvinnor. Det är mer, kan jag berätta, än italienskfödda italienska eller spanskfödda spanjorskor.
Så i den gruppen. Det som är, då är väldigt speciellt med gruppen, och jag jobbar nu med ett gäng ultraortodoxa feminister, det visste jag inte fanns, men de har hittat, som läser just Talmud, för normalt får de inte studera Talmud. Och det är normalt så att i alla samhällen har, när du börjar få mer av jämställdhet, det är, ibland säger man cash is king, men jag brukar säga cash is queen, därför att när kvinnor börjar jobba så faller väldigt mycket annat av kvinnors rättigheter ut, va? I Sverige var en kombination av utbyggnaden av barnomsorgen med avskaffad sambeskattning. Kvinnor tog steget ut på arbetsmarknaden, fick en egen lön att leva på. Det gjorde också att man kunde komma ut dåliga äktenskap. Så har det sett ut i alla länder. Men det som är lite fascinerande när man försöker förstå den här gruppen, att även om kvinnorna börjat jobba så ökar inte jämställdheten i gruppen, utan den går åt fel håll. Och det beror på att här är statusen inte vem som får pengar hem till köksbordet, utan det är att läsa Talmud och Torah. Som sekulär svensk är det otroligt fascinerande att försöka förstå den här gruppen och också lära känna den gruppen. Men det som är då i spänningen i Israel är ju att en majoritet är fortfarande väldigt sekulär. Och de är inte så sugna på förslag om att man inte ska få sporta eller titta på idrott på lördagar. De tycker det är en dålig idé att förbjuda elproduktion på lördagar. De tycker det är en dålig idé att förbjuda kollektivtrafik på lördagar. De känner också att vi betalar skatt, vi gör militärtjänst och de lever på de skattepengarna, och nu sitter de i regering. Och det skapar en ganska rejäl spänning mellan den sekulära och den religiösa gruppen. Jag råkade komma till Israel augusti 2020, och det var andra vågen av covid i Israel, eller om det var tredje, det var så många vågor. Ibland funderar jag på ifall hela covid var en dröm, en ganska märklig dröm, men okej. Då var det ju nedstängt och så igen. Då märkte man ett enormt, nästan hat, från det sekulära Israel gentemot den ultraortodoxa gruppen. Därför att de följde ju inte statens regler, va? Så då satt folk hemma precis som här. Man var tvungen att sitta på Zooms och Teams, och dagis var stängt och arbetsplatsen var stängt och livet var ganska tråkigt. Och så tittade de på TV och så sa man, nu samlades 10 000 ultraortodoxa till en begravning eller ett bröllop. Och de har sina skolor öppna, för de tror inte på det här och de vaccinerar sig inte. Och då kokade liksom all den här irritationen upp som redan fanns mellan grupperna. Det där är en första huvudkonflikt i landet. Hur religiöst är Israel? En andra huvudkonflikt är mellan den judiska majoriteten och de israelisk-arabisk-palestinska israeliska medborgarna. Det är kopplat till Israel-Palestina-konflikten, men det är också något annat. Och där får man, när man reser runt i Israel, två olika bilder. Talar man med den judiska majoriteten så beskriver de detta som en framgångssaga, vilket delvis är sant. I de blandade judisk-arabiska städerna så funkar det i normalfallet bra. Åker du till ett sjukhus i Israel så är det väldigt många som har palestinsk eller arabisk bakgrund som jobbar på sjukhusen. Eller som palestinier eller araber. Går in på Hebrew University idag så är 21% av studenterna israeliska, palestinier eller araber. Det vill säga som genomsnittet. Åker till Haifa universitet så är det ännu fler. Och sådär, va? Så den delen är sann. Det här är en grupp som kommer mer och mer in och tar plats i det israeliska samhället och ekonomiskt ändå går bättre. Samtidigt så var det så att i maj 2021 så var den sista stora, senaste tyvärr, det kommer hända igen, men senaste stora militära konfrontationen mellan Israel och Hamas i Gaza. Den började egentligen, den triggades av händelserna i Jerusalem. Det som inte syntes så mycket i svensk media var att parallellt med det så hade man nästan en intifada inne i Israel. Där ena kvällen i blandade städer så gick arabiska tonårsgäng eller kriminella och slog sönder enbart judisk egendom. Nästa kväll kom judiska extremister till samma område och slog sönder bara arabisk egendom. Och det där var en våldsspiral som pågick ett par dagar där polisen inte riktigt funkade heller. Och det där var en chock, tror jag, för majoritets-Israel när man pratade med dem. Ja, men det funkade ju så bra, varför händer det här? Pratar man däremot med den arabiska minoriteten i Israel så beskriver de i och för sig, ja, men vi studerar mer, vi kommer in mer in på arbetsmarknaden, men det finns fortfarande en omfattande diskriminering och vi var inte så förvånade över det som skedde. Det där är nog också, tror jag, en förklaring till det senaste valresultatet där den yttersta högern i Israel stärktes av dem
kravallerna man hade då. En del av kan de där namnen på politikerna, men Ben-Gvir och Smotrich, som är nationalistiska eller nationalistiskt religiösa partierna, framförallt Ben-Gvir stärktes av detta och hans bas stärktes. Det är ju ofta så att i en situation med väldigt mycket konflikt i ett land så stärks extremerna. Så den andra huvudkonflikten skulle jag säga. Den tredje, det är att detta mycket rika land, för Israel är ett rikt land, är det rika land i världen som har störst socioekonomiska skillnader. Det är en high-tech-sektor som är helt fascinerande, som jag håller på att koppla samman med Sverige. Det är det land i världen som har flest unicorn, alltså de här startups som blir miljarddollarföretag i världen. Jättemycket jätterika människor. Du har en universitetsväsende som jag satt med Linköpings universitetsrektor idag och pratade om det. De är, vi ska inte vara så blygsamma i Sverige, de är lika bra som svenska universitet. Och vi är ganska bra, va? Något av dem kan till och med vara bättre än våra. Men vi har en väldigt, ibland brukar jag säga att vi delar ut Nobelpris och israelerna vinner Nobelpris. Och det är delvis sant. Men det finns också, alltså vi är rätt jämna i den delen. Så du har en befolkning som tjänar väldigt mycket pengar. Och sen har du ganska många som har ekonomiskt svårt, va? De som har det ekonomiskt svårt är ofta de här grupperna som de andra två konflikterna. Det är Haredim, de ultraortodoxa, som har ekonomiskt tuffast. Det är den israeliska arabiska befolkningen som har ekonomiskt tuffast. Så den här socioekonomiska klassdimensionen på spänningarna kommer också in. Varför lägger jag tid på det där? Jo, det är för att försöka förstå vad som nu sker i Israel. Det är i grunden, ni ser det även i svenska tidningar nu, va? I 12 veckor i sträck så har människor varit ute och demonstrerat mot en omfattande reformering av rättssystemet i Israel. Demonstranterna, det är mer en beskrivning av hur de upplever det, jag säger inte om de har rätt eller fel, de uppfattar att detta kan vara slutet på Israels demokrati. Sen är det rätt tekniska reformer. Så kan man tycka, ja, men alla de där demonstranterna, de satt sig in i dem. Nej, det är inte det de demonstrerar om, va? Utan det är de här konflikterna som man är ute i. Man känner att finns det ingen högsta domstol som kan upprätthålla det sekulära samhället, då kommer ultraortodoxa kunna göra vad man vill i knässet. Man känner att finns det ingen högsta domstol som står för kvinnors rättigheter, så riskerar kvinnors rättigheter att begränsas. Så det är mer om de konflikterna som är uppe till ytan än rättsreformerna som sådana. Sen som diplomater är det så att vi lägger oss i en del, det vi kan lägga oss i, och vi står upp för tvåstatslösning och jag uppvaktar och står upp för mänskliga rättigheter och så där. Jag tillhör dock de som har sagt, och jag kommer just från möten på UD i Stockholm, vilken balans du har i rättssystemet, det är inte riktigt vår sak. Men där är en annan speciell sak med Israel, att USA, Tyskland, Frankrike, Storbritannien, lite Sverige via EU, vi har varit ute och kritiserat även de här reformerna, och det beror på att i nästan alla västländer så är Israel och Israel-Palestina också inrikespolitik. Man demonstrerar i Washington och New York nu mot rättsreformen. Det var till och med en demonstration för israeliska ambassaden i Stockholm med judar i Stockholm här igår som samlade inte... Den judiska befolkningen i Sverige är ju inte jättestor, men det är 100-200 personer som var där och demonstrerade nu. Så att inrikespolitiken gör sig påminn. Men anledningen till att jag säger det är att vad är så att säga diplomati? Vi kan kritisera ifall det är så att resultatet av rättsreformer bryter mot mänskliga rättigheter. Men var du lägger balansen i makt mellan riksdag och högsta domstolen och myndigheter i Sverige, det är faktiskt Sveriges val. Var du lägger balansen i makten i Israel är faktiskt också Israels val. Sen råkar jag då vara jurist, så att jag inser att de har ett rätt rörigt rättssystem. För de har ingen konstitution och de har ingen grundlag. Så det gör att de har liksom fått en maktdelning som har byggts på att knässet och regeringen är stark, va? Men sen balanserar högsta domstolen det. Och det är det, och då är mycket vanligare att den israeliska regeringen lägger sig i vad en domstol gör än vad vi någonsin kan göra i Sverige. En svensk minister får ju avgå ifall man lägger sig i vad en domstol håller på med, va? På samma sätt så är domstolen också periodiskt politiskt, och de där två går in i varann.
Jag har tänkt på det när jag varit uppe med EU-kollegor och till exempel försökt få Israel att låta bli att riva hus eller bygga en ny bosättning. När vi då är uppe på utrikesministeriet eller hos premiärministern och får fram att det här hotar tvåstatslösningen, då är den frågan ofta uppe för en domstolsprövning. Men då funkar deras system så att staten kan också gripa in i form av regeringen under en pågående domstolsprövning, och ganska ofta lyckas vi då. Så att vi tillräckligt stort internationellt tryck, så ser Attorney General, som är rådgivare till hos regeringen, säger till domstolen att staten ändrar liksom sin inställning. Tänk på när vi för några veckor sedan hade, eller väl ett par månader sedan nu, men den här krisen med koranbränning i Sverige. Då gick ju väldigt många arabiska länder upp till svenska regeringen och sa, eller muslimska länder, vi tycker det är en dålig idé att den bränner Koranen. Vårt svar, och det är hur vårt system funkar, var vi kan inte lägga oss i det. Det är ett beslut för polis och myndigheter. För vi har väldigt självständiga myndigheter. Det har man inte i Israel. Och det gör också att den här spänningen som nu finns på gatorna, i någon mening har de i högern som kritiserar domstolens makt rätt i att domstolen är politisk. De i vänstern och vänstermitten som är ute och demonstrerar för ett mer liberalt samhälle demonstrerar också för en institution som de vill ska vara politisk. Och just nu, det är en liten privat tes, men just nu tror jag ett av huvudproblemen är att det finns ingen i Israel som, kanske min israeliska kollega ringer och klagar här, vi får se. Det finns ingen i Israel just nu som uppfattar att de är eliten. Och det är stökigt i ett land, va? De som är ute och demonstrerar, det var 600 000 människor, ungefär upp till 600 000 människor igår som spontant gick ut och demonstrerade när Netanyahu sparkade försvarsministern. De uppfattas ju inte vara elit. För nu är det de andra som styr, va? Det är den mest extrema regeringen i Israels historia. Det är Netanyahu med Likud, och så är det två ultraortodoxa partier, och så är det två, lite förenklat, två nationalistiska, nationalreligiösa partier. Det är regeringen. Så de som på gatan uppfattar inte, vi har inte makten. Men de som röstade på de här partierna, de som röstade på Likud, Ben-Gvir eller Smotrich, de uppfattar att de som går ut på gatan och demonstrerar att de är eliten. Och de har delvis rätt. Därför att de som är på gatorna, det är high-tech-sektorn, det är banksektorn, det är domstol, det är juristerna, det är de som är höga militärer i IDF, det är alla möjliga och så, va? Medan du har en spänning även inom den judiska gruppen, där många judar som har kommit senare eller kommer från andra delar i Europa uppfattar att Israel alltid styrs av Ashkenazi, som är beteckningen på de europeiska judarna. Och det är delvis sant. Domstolen är fortfarande dominerad av Ashkenazi. Det finns andra där. Så i en situation när Netanyahu och det här gänget sitter i regering, så uppfattar de på gatan att vi är rädda för vår demokratiska överlevnad. Vi styr inte det här landet. De som röstade på den regering som sitter uppfattar också att de inte har något. För det är ofta, det här finns en ganska tydlig klassdimension, va? Och ni som, många av er har följt amerikansk politik. Netanyahu har precis som Trump varit otroligt skicklig på att spela. Netanyahu har blivit omvald som premiärminister för sjätte gången. Och han har suttit 15-16 år totalt som premiär. Han har totalt dominerat i israelisk politik. Han har hela tiden spelat på att han är en outsider. Och det tycker man är lite konstigt. Men det är att han fångar den här känslan av att man är outsider i samhället. Och det kokar nu också i väldigt hög grad upp till ytan. På sitt sätt, och det kanske kommer låta konstigt, men jag är nästan alltid optimist. Man ska också vara lite försiktig, för ofta när man är någonstans känner man så här, just där jag är, där händer allting spännande just nu, va? Och nu är det ett historiskt skede. Det är ett formativt skede i Israel, tror jag. Jag tror inte alltså, och på sitt sätt, och ett formativt skede kan ju antingen gå jättedåligt, eller så kan det skapas något nytt. Och jag tror att det, förhoppningsvis får vi inte våldsammare demonstrationer, men jag tror och är ganska övertygad om att det här som har vaknat upp nu, ett liberalt, sekulärt Israel, kommer också kunna hjälpa till att skapa något nytt.
kanske hela den här kaosen slutar med att man faktiskt skapar en konstitution och man hittar sätt att lösa konflikter som man inte har löst tidigare. Man ställer de här grundläggande identitetsfrågor för staten Israel som är uppe. Vem är jude? Är uppe. Jag berättade om det här Aliya, va? Jag får flytta till Israel för mormor eller farfar var jude. Det vill den här regeringen ändra på. Det finns ganska många Israel som har flytt till Israel just på den grunden. De känner sig då ganska ifrågasatta. En annan sån fråga som Israel alltid haft svårt att besvara, som är ännu tydligare nu, det är: vad är Israel? Fysiskt. Det är ingen israelisk regering som egentligen definierat vad man tycker är Israel, men nu har man regeringar där man tycker helt olika saker, va? Det finns någon enstaka regering som också tror på en tvåstatslösning och de gränser mellan 1967. Sen har du en skala till delar av Haredim som inte bryr sig så mycket om Israel. En del av dem engageras ju inte ens i staten Israel, för de väntar på att Messias ska komma tillbaka och tycker att staten Israel inte ska finnas. Det finns också i den här gruppen. Men sen har du då Ben-Gvir och Smotrich som drivs av en sak, och det är att de tycker allting mellan Medelhavet och Jordanfloden är Israel. Och de två ministrarna, nu stod ju Smotrich, han är finansminister, han stod dessutom i Paris och talade över det som var Eretz Israel, och det blev väldigt infekterat, därför att Eretz Israel var också en israelisk flagga som täckte Jordanien, för då menar man att även Jordanien är egentligen Israel. Det uppskattade man inte i Amman, kan jag berätta, de blev ganska upprörda över det här. Hur sekulärt ska landet vara? Vilken typ av demokrati är vi? Är vi västerländska? Är vi något annat? Alla de frågorna är uppe till ytan, vilket gör det väldigt spännande, men också ganska explosivt för närvarande. Jag sa att jag inte tror att det finns någon existentiellt hot utifrån egentligen från Israel just nu. Men jag har fel, så jag ska rätta mig själv. Jag visste vad jag sa nyss och jag vet vad jag säger nu. Det finns en fråga som är existentiell för Israel, och det är ockupationen. Jag önskar att jag var smartare än någon annan, så att jag hade varit ett par år i Israel och sagt, men jag har mycket bättre idé än tvåstatslösning. Jag har hittat ett annat sätt att skapa fred. Men det finns inget annat sätt, tror inte jag, att garantera Israels säkerhet och Israel som en judisk demokratisk stat än att hitta en tvåstatslösning. Jag vet att det finns rätt många unga palestinier som är så här, men vi struntar med tvåstatslösning, vi har gett upp. Vi vill ha en enstatslösning med lika rättigheter. Men vad innebär en enstatslösning med lika rättigheter? Demografin är tydlig. Den starka identiteten för Israel som judisk och demokratisk stat, det kommer inte gå med en enstatslösning. Är det så att det ska vara en stat mellan Medelhavet och Jordanfloden och alla har lika rättigheter, då är inte Israel en majoritet judisk längre. Är det så att man säger så här, jo, men vi ska ha särskilda rättigheter för judar, och palestinierna på det som tidigare var ockuperat område, de ska inte ha rösträtt i nationella val. Ja, de har inte en demokrati längre. Så min starka övertygelse, och det är ju EU och Sveriges politik, är att det är egentligen bara tvåstatslösning som långsiktigt kan skapa fred. Och då kan man säga, ja, men det där vi har hört talas om sedan 1967, ockupationen har pågått sedan dess. Ja, men det är fortfarande det som liksom, man får liksom inte tappa hoppet om att det är den lösningen som på lång sikt kan skapa säkerhet. Sen är det djupt problematiskt hur svagt PA och den palestinska myndigheten är för närvarande. Vi är väldigt tydliga i våra budskap från svensk sida att vi måste ställa krav på palestinsk sida och faktiskt ha demokratiska val. Detta är ett land, Abu Mazen har nu suttit i 16 år sedan senaste valet. Och det är klart att det är i grunden så har Israel rätt att leva tillsammans med en demokratisk granne. Jag ska säga två saker allra sist. Det ena är Israel i regionen. Och det är, för ett par år sedan när jag kom så slöts det som kallas för Abrahamsavtalen. Och det var under Netanyahus förra regering. Man slöt då freds- eller normaliseringsavtal med ett antal länder, viktigast av dem UAE. Förenade Arabemiraten. Det där var formativt.
sedan det avtalet slöts har 1 miljon israeler åkt på besök i Förenade Arabemiraten. Och det går tillbaka till liksom Israels historia. Den glädje som fanns över det avtalet bygger på att man alltid har känt sig isolerad och inte haft några grannar att umgås med. Man har fredsavtal med Egypten och Jordanien, men det är ingen varm fred. Men här var det helt plötsligt ett land som sa, några länder och UAE är viktigast, att vi vill ha de här relationerna med Israel. Det betyder enormt mycket. Sen fick det väldigt starkt stöd bland den israeliska befolkningen, därför att det var Netanyahu och högern som hade slutit det. Och det gjorde att man kände att det var Netanyahu som skapade detta, och det var det faktiskt med hjälp av USA. Det var det också. Och med mitt enkla perspektiv att se på världen så var det som väldigt bra, för att länder blir sams är bättre än att de är osams. Va? Dessutom så gillade hela vänstern i Israel detta, därför att man vill ha fred med fler grannländer. Så hela Israel tyckte det var en fantastisk händelse. Även den israeliska arabiska befolkningen, för det är många av dem som har åkt till Gulfen och fått den kopplingen. Så det där var en ganska formativ händelse när det skedde. Det var också ett av Netanyahus viktigaste vallöften nu, att han ska fortsätta i det han kallar Circle of Peace och till exempel försöka få till ett liknande avtal med Saudiarabien. Det har hittills inte gått så bra. Det där ser jag, och har sett ganska länge, som en av de bromsar som finns på den här israeliska regeringen för att ställa till med för mycket skada från Israel och Palestina. Därför att Netanyahu kommer aldrig lyckas få ett normaliseringsavtal med Saudiarabien ifall han tillåter att den här Ben-Gvir, som är partiledare i judisk makt och som är polisminister, går upp på Klippmoskén eller Tempelberget, som han säger hela tiden. Va? För gör han det så kommer det skapa otroligt mycket våld i Israel, och det är jättekänsligt i hela arabvärlden, inklusive Gulfen med Jerusalem. Han kan inte heller, ifall han vill detta, skapa en situation där han kraftigt ökar antalet bosättningar i legala bosättningar på Västbanken och går dem till mötes den delen. Därför då kommer han också tappa Saudiarabien och kanske också UAE. Så det där finns en tryck på honom, och han är nog genuin att han vill öka detta. Vi får se hur de kommande veckorna blir. Därför att nu går vi in i Ramadan, ortodoxa påsken och judiska påsken samtidigt. Och det brukar kunna vara en tid som kan bli ganska stökig. Hittills, de första dagarna har gått bra. Vi får se hur det går. Någon beskrev det som ett påskmirakel ifall det inte blir våld under den här perioden. Och jag hoppas att denna någon får rätt. Vi lägger rätt mycket tid på internationella samfundets sida. EU, jag själv, USA, allihopa på att försöka hjälpa Israel och palestinier att inte göra dumheter under den här tiden. För det är otroligt känsligt när någonting börjar ske i Jerusalem. För det riskerar att sprida sig som en löpen. Allra sist, innan jag ska svara på frågor. Något om de svensk-israeliska relationerna. Jag nämnde det att Sverige 1947 röstade ja till delningsplanen. Sverige hade under mycket lång tid väldigt, väldigt nära relationer med Israel. Tage Erlander och Ben-Gurion var i princip personliga vänner. Kibbutzrörelsen. Sverige är det land i världen som har skickat flest frivilliga kibbutzerna. 50 000 svenskar var jobbat på kibbutzerna. Det är charterplan, bokstavligt talat, till Israel. För mig som ambassadör, en del av den gruppen blev ju kära i landet eller kära i någon i landet och stannade. Och det är kanske en av de viktigaste bryggorna mellan Sverige och Israel idag. De som då blev så att säga, våra ambassadörer och har rötterna i båda länder. Sen hade vi en period, svensk utrikespolitik, nu tar jag väldigt skissartat, va? Men ett Sverige som nästan hela politiska fältet efter andra världskriget var väldigt USA-tillvända. Man ändrade synen på USA i samband med Vietnamkriget, ungefär när utrikespolitiska föreningen i Linköping startades 1968. Så blev det en annan syn på USA, och sen kom första Libanonkriget med Israel, och det drog också över ett större engagemang och ett annat utrikespolitiskt fokus på många människor i Sverige, där vi också skapade bra relationer med Palestina. Och vi hade under en period var det så att det Osloavtalet till exempel, som skulle leda till tvåstatslösningen, det var ju färdigförhandlat i Stockholm. Så det var Sverige som la grunden för det. Ganska, man kanske inte ska skämta om sånt, men ganska länge var vi rätt sura på att det hette Osloavtalet och inte Stockholmsavtalet. Nu går det så dåligt, så nu kan det få heta Osloavtalet. Men ja, så. Ja,
bjuder gärna norrmän på att äta ostavtalet ifall det verkligen blir fred. Men det har inte riktigt samma positiva klang på någon sida som det hade för 10 eller 15 år sedan. Så, och sen hade vi, som ni vet, en situation där Sverige erkände Palestina för 8 år sedan. Och då blev den israeliska reaktionen väldigt stark mot Sverige. Och vi hade 10 år utan att vår utrikesminister, oavsett vem det var, kunde åka till Israel. Min huvudinstruktion, vilket är ganska kul när man är utsänd diplomat och har någon sån när man var ny, men det var att försök normalisera relationer med Israel utan att förändra politiken. Tack för den. Det är klart att i någon mening så har vi tonalitet förändrat. Alltså israelerna normaliserade och Ann Linde var på besök också för att man uppfattade att man hade en regering i Sverige med Stefan Löfven, Ann Linde och också då en opposition, men även då den sittande regeringen som verkligen ville detta. Vi uppfattade som tydligare just upp till Israels rätt till säkerhet. Och vi fick en ny regering då i Israel och det hjälpte till med den här normaliseringen. Och nu skulle jag säga att relationerna är goda. Men det är klart även vänner tycker olika. Så det gör att vi från svensk sida har en tydlig linje när det gäller tvåstatslösningen, när det gäller en tydlighet när det gäller bosättningar och hur situationen ser ut på Västbanken. Det som är spännande som diplomat är att jag uppfattar, jag är betald för att säga det, men jag uppfattar faktiskt så, att den normalisering vi fick till i relationerna gör att man lyssnar på oss på ett annat sätt än tidigare. Vi har större möjligheter också att påverka när det gäller ockupationen än vad jag hade innan. När jag var ny var det lite så att de kunde skälla på mig i 15 minuter. Israelerna är duktiga på att skälla. Och så lyfte jag upp något och så skällde de lite och så var jag så, ah, det är bara Sverige. Nu vill även israelerna ha på utrikesdepartementet och min kollega i Stockholm som är fantastisk, Steve Kuhlman, de vill ha bra relationer. Och då ska 70% av mötet vara trevligt och så kan vi vara oense om 30% och då lyssnar man på ett annat sätt. Så jag tror faktiskt på allvar har spelat roll. Sen är det ju så att relationer mellan länder, även när vi då inte hade normaliserade politiska relationer, är så mycket mer än bara en politisk relation. Och de svensk-israeliska relationerna är djupa. I Sverige, i Israel, jag var fascinerad av hur mycket man kunde faktiskt om Sverige. Israel är ett land där den äldre generationen har sett alla filmer av Ingmar Bergman. Man dansar till ABBA i flera generationer. Det är tvärföljt på IKEA i Israel. Man lyssnar på musiken via Spotify. Man talar i telefon tack vare Ericssons 4G och 5G-nät. Man handlar sina kläder på Hennes & Mauritz. Om man läser Pippi Långstrump, den feministiska ikonen som på hebreiska heter Bilby för sina barn. Va? Och det är klart, den typen av relationer är det som också håller ett land samman. I Sverige uppfattar jag fler som har relation till Tel Aviv än tidigare, som har liksom en relation till Israel, som ser det israeliska. Sen är Sverige också ett land som nästan alla europeiska länder, där nästan alla har en åsikt om Israel och Israel-Palestina. Och där är vi med sista poäng. Innan jag öppnar för frågor. Jag har svårt för, och nu retar jag säkert någon, va? Jag har svårt att definiera mig som Israelvän eller som Palestinavän. Jag tycker den, därför att tror man på en tvåstatslösning så är jag både vän av Israel och vän av Palestina. Men det är väldigt konstigt att vi har befunnit oss i en tid där man liksom måste ta ställning. Jag tror att vi som utrikespolitisk aktör också måste vara tydliga mot övergreppen oavsett vart de sker. Va? Ni hör ju själv, en del, ni följer CNN och läser svensk media. Ibland så låter diplomater som, ja, Israel rätt till säkerhet och sen är det där fel och sen ska man alltid vara extremt balanserad i vad man säger. Ibland är det ganska enkelt. Om Hamas skickar raketer för att döda civila, då är det fel, punkt. Om barn skjuts på Västbanken, så är det fel, punkt. Och då kan du också få, och ledstången är inte så mycket svårare i den här konflikten än så många andra. Världen blir bättre ifall vi står upp för den grundläggande idén om mänskliga rättigheter. Den grundläggande ganska enkla idén om alla människors lika värde. Och har man den ledstången i detta så är min slutsats att då kan man vara vän både Palestina och Israel. Men det finns en del saker som sker på båda sidorna som vi behöver säga ifrån på skarpen när det sker. Tack för att ni lyssnade.
Vi ska ha ett samtal här och vi har vice rektor Per-Olof Bremer från Linköpings universitet som moderator. Och tillsammans med honom så i samtalet så har vi två personer till, Kjell Olejon och Per Frankelius. Ni får presentera er själva sen och välkommen. En applåd till de här personerna. Hej igen. Vart vill du ha mig? Okej. Jag sa att Linköpings universitet var bra, gjorde jag inte det? Absolut. Ja, bra. Absolut. Ja, jätteroligt att vara här. Per-Olof Bremer heter jag. Jag är vice rektor på Linköpings universitet och ansvarar för bland annat internationaliseringsfrågor och samverkansfrågor. Så att jag ska försöka se att vi får till lite samtal och kanske behandla lite frågor från er i auditoriet. Övriga här på scenen. Kjell, ska du säga någonting? Ja, just det. Kjell Lejon, professor i religionsvetenskap. Med inriktning mot historisk teologi heter det egentligen. Så den aspekten är ju, tycker jag, är viktig självfallet, men allmänt politiskt intresserad. Så. Tack för inbjudan. Ja, och Per Frankelius. Ja, jag är docent i företagsekonomi och har också äran att ihop med Carolina Murman sitter där nere leda ett innovationsprogram eller plattform på temat jordbruks- eller lantbruksteknik där det finns väldigt mycket kopplingar till israeliskt näringsliv. Jaha, jag tänkte efter Eriks föredrag här nu, vad är era reflektioner, Kjell och Per, om vi börjar där? Att Kjell får börja, du nästan när du presenterade började med att det var intressanta kopplingar i Eriks föredrag. Jo, det jag menar, tack så mycket för ett gott föredrag. Det var mycket du täckte in och det var spännande. Jag tänkte börja, nu har jag ju mikrofonen här så jag tar med friheten och börjar i en annan ände lite. För det här med religion och politik är ju också intressant. Jag tänker på 14 maj 1948 då. 00:00 gick det brittiska mandatet ut. 11 minuter senare erkände USA staten Israel. Truman gjorde det som president. Han hade general Marshall mot sig och en del andra mot sig. Men han gjorde det och han hade faktiskt biblisk motivation till detta. Han var djupt förankrad i sin gammaltestamentliga läsning och sådär. Men det stödet har ju fortsatt. På 70-årsdagen, den 14 maj då, för 5 år sedan, så erkände ju USA Jerusalem som huvudstad och flyttade ambassaden dit. Golanhöjderna erkändes. Och då tänker jag så här, för det nämnde du inte, kopplingen, den väldigt starka kopplingen mellan amerikanska Amerika överhuvudtaget, den judiska lobbyn i USA och presidenterna väldigt stark. Carter, Clinton, alltså väldigt, väldigt, Bush, båda Bush och så vidare, väldigt tydligt. Så relationen mellan USA och Israel, det nämns ju också på svensk TV. Hur ser du på den? Hur beroende så att säga är Israel? Eller hur, i vilken mån låter man sig vara beroende av USA, den kopplingen? Kan du säga något om det? Var spännande. Ja, jag försökte täcka mycket. Jag slarvade med en sak och det är att, eller jag nämnde lite grann det här med att det är inrikespolitik nästan överallt med Israel, Palestina och relationen med Israel. Allra tydligast USA. Där du ger en helt riktig beskrivning att historien har varit att USA har varit en mycket stark vän till Israel och rätt avgörande periodvis ekonomiskt. Jag som gillar EU mycket och så där ska väl i och för sig också understryka att den viktigaste handelspartnern för Israel idag är inte USA, det är Europa. Så att man har väldigt starka band till Europa också. Jag sa att det finns inte några omedelbara existentiella hot för Israel, men utöver konflikten och ockupationen så är ett hot om man tappar relationen mellan den judiska diasporan runt om i världen och stödet till Israel.
Och där rör det sig just nu ganska snabbt. Rätt, jag nämnde i hastigheten att det var en demonstration av svenska judar utanför israeliska ambassaden i Stockholm igår, va? Det hade varit rätt uteslutet för ett par år sedan. Du har en rörelse i amerikansk politik där det kom en opinionsundersökning nu ganska nyligen där frågan var ganska enkel. Känner du mest sympati för Israel eller känner du mest sympati för Palestina? Och för första gången någonsin bland demokratiska väljare så var det fler som sa jag känner mer sympati för Palestina. Det där är en fara för Israel som land, skulle jag säga. Ett annat sätt att uttrycka det är att det som Netanyahu blev väldigt kritiserad för var att han förstörde det faktum att Israel alltid haft goda relationer både demokraterna och republikanerna. Inte till en början. Han är väldigt välförankrad, i princip uppväxt i USA, va? Och gjorde sig sitt namn i USA. Men när han hade konflikt med Obama så åkte han och höll tal i amerikanska kongressen mot en sittande amerikansk president. Och det där rev upp mycket sår i det demokratiska partiet. Och sen knöt han sig väldigt, väldigt nära Trump. Så de här händelserna beskriver med flytten av ambassaden och erkännandet av Golanhöjden, det var under Trump-tiden. Och då fanns en annan opinionsundersökning som visade att 70% av israelerna skulle ha röstat på Trump ifall de hade kunnat. Men 70% av de amerikanska judarna röstade på Biden. Och i det ligger ju väldigt många värderingsskillnader. Och det där, den klyftan mellan, som har funnits tidigare mellan egentligen stora delar av judiska församlingar i Europa, i vissa europeiska länder, den börjar nu bli större i USA. Lite förenklat, och jag jobbar nära den amerikanska ambassadören Tom Knight som är lysande. Han är faktiskt väldigt, väldigt bra. Men hans instruktion, tror jag, jag sa att jag hade en raminstruktion, är Biden ska inte behöva ägna sig åt det här. Alla amerikanska ambassadörer har kört in i väggen. Sen är de tillräckligt skickliga i systemet för att inse att om man inte ska behöva ägna sig åt det här, då måste vi vara aktiva. För om vi sitter, så att han är ju, USA har ju mycket tydligare i sina budskap mot Israel än vad man varit tidigare och ligger nu ganska nära Europa i viljan att hålla liv i en tvåstatslösning och sådär. Ett annat problem för den amerikanska israeliska relationen det är ju att det var inte bara så att Israel, Palestina och Israel är inrikespolitik i USA utan det som också hände under senare år och framförallt sista Gaza-kriget eller striden med Gaza det var att man fick också in Palestina-frågan i Palestinian Lives Matter som Black Lives Matter. Så frågan gick också in i hela identitetspolitiska debatten i USA. Vilket också har gjort att för Israel har det där med att man inte är stark både med demokrater och republikaner. Det är ett grundläggande problem. Och en allra sista reflektion kring det hela. Tom Knight, den amerikanska ambassadören, citerar inte på det här. Men han är ju politiskt utnämnd och han är amerikan. Så det gör att jag brukar ofta reta honom för, men vem är vi när du pratar? För då kan jag säga, vi tycker det här. Och så säger jag, men är det demokratiska partiet? Är det USA? Och det kan alltid skifta. Eller han är också jude. Eller är det vi som judar som tycker detta? Då skrattar han bara. Så var det, men vid något tillfälle beskrev han förändringen i USA där han sa så här, vi har förlorat campuserna. Och vi då menar han den judiska befolkningen i USA för Israels sak. För stämningen på amerikanska campus är betydligt mer Israelkritisk skulle jag säga än i de flesta svenska universitet idag. Så det är en rörelse där som nu med demonstrationer och mycket annat som uppe kan bli rätt formativt. Ja, man kan ju säga att jag tänker på om vi tittar på demokraterna och republikanerna så är ju republikanernas partiprogram är ju extremt israelvänligt. Mm. Och det är inte demokraternas på samma sätt. Så här blir en delning på ett sätt. Men trots det så är det ju till och med mer än 70% som röstar demokratiskt av hävd egentligen. Ja, bland annat. Men där finns också en annan. Nu ska vi inte fastna i amerikansk politik. Nej. För det är spännande. Men det Trump i det som är, stöttar Israel väldigt mycket idag så är också den evangelistiska rörelsen i USA som är viktig för republikanerna.
Och han har också använt, ärligt talat, Israelfrågan för att nå den evangelistiska rörelsen. Sen är det ju bekymmersamt att Trump och folk i Trump-administrationen har ju uttryckt sig på ett sätt periodvis som närmar sig antisemitiskt, men har blivit förlåtna av det för sitt stöd till Israel, av delar av Israel. Men när Trump säger så här, varför röstar inte judarna på mig? Jag har ju flyttat ambassaden. Det är ju ett kollektivt tänkande kring en etnisk grupp som närmar sig det antisemitiska på ett ganska obehagligt sätt. Faktiskt. Evangelikala. Ja. Ja, en del säger evangelistiska, men det är inte riktigt korrekt. Okej, evangelikala. Jag är sekulär svensk, men jag har ändå konfirmerat sig gång till. Det är bra. Nej, men rätt begrepp är evangelikala. Så, tack. Ursäkta, så är det. Men jag tänkte, man kan ju ta en likhet här, vi pratar om USA och Israel, men det finns ju också en väldigt stor påverkan ifrån Sverige i Israel. Alltså mycket av sociala system och annat tog man ju inspiration ifrån Sverige av när staten bildades. Och då kan man ju ställa sig frågan över hur har man förvaltat det i Israel och hur har man jobbat vidare med socialsystem och så vidare i den här utvecklingen under de här 75 åren? Framförallt så har man ett sjukvårdssystem som är väldigt framgångsrikt, som är inspirerat av det svenska, som nog är ännu mer effektivt än det svenska. Man har i grunden 4 sjukförsäkringar som man kan tillhöra, man kan välja mellan dem. De 4 är privata, men de är offentligt finansierade. Och det där, jag kan inte detaljerna i det, men det är ett system som fungerar väldigt bra. De har en väldigt bra högspecialiserad vård. Det de ska kunna lära sig av Sverige, man kan alltid lära sig något av Sverige. Det var Margot Wallström som en gång lite självironiskt sa, why don't you do it like you do it in Sweden? Det gillade jag. Omvårdnad är de dåliga på, men det är liksom, de är jättebra på högspecialiserad vård, men de har liksom inte sjuksköterska och undersköterska som funkar. Där kan vi, men vi kan lära oss av varandra i detta. Men det är en del. Sen är det andra delar där de inte har kommit lika långt när det gäller sjukförsäkringar och sådär. Men pensionssystemet är rätt stabilt, sjukvårdssystemet är där, och det är ju en inspiration som finns från början från Sverige. Ja, men det är ju, jag brukar ibland citera nuvarande utbildningsminister Mats Persson som brukar säga att ska Sverige hitta inspiration ifrån andra länder så lyfter han 3, och då är Israel 1, Nederländerna och Danmark, det är de 3. Och jag tror han ser det ur ett både utbildnings-, forsknings- och innovationsperspektiv, att det här är 3 länder som är väldigt framstående. Och du har ju varit, Per, i Israel och tittat lite grann på deras innovationssystem och vad de lyckas få ut ifrån forskningen i form av innovationer och landvinning inom ditt specialfält. Vad var din reflektion efter besök i Israel? Ja, till att börja med så tänker de stort. Alltså, jag skämdes lite när jag var där. Jag tänkte, vi tänker inte tillräckligt stort. Och, till exempel så har de ju det mest kända exemplet är Netafim då, kanske, va? Alltså, som någon ser ett träd som blomstrar fast det är torrt, kommer, och det är en läckande vattenledning, och så får idén att skapa underjordiska bevattningssystem, ett världsföretag idag. Och så, det är alltså, förändra hela sättet att vattna våra grödor hela världen, det är stort. Va? Eller så här, vi vill ha mjölk men vill inte ha kor. Men då gör vi artificiell mjölk. Så 2 spetsföretag i Israel kör nu igång stora fabriker. Man har en plan i Danmark då på att göra artificiell mjölk. Det är stort. Eller som jag själv fick tugga i med labbodlat kött. Liksom skriva på kontrakt för så att jag inte ska stämma dem då. Men liksom, hur smakade det? Ja, det smakar som beige chicken McNuggets. Alltså, de är inte framme än. Va? Men just att de tänker stort, och när vi är stolta för några miljoner man har fått in, helt jätteglad, då suckar de liksom som vad heter han, Baloo i Mowgli, va? Liksom, de rasslar ju på 500 miljoner i minuter sen. Nej, jag ljuger förstås, men alltså, otroligt drag. Men jag lärde mig en sak, som jag ska inte vara för långrandig, men en sak. Och det är att när vi pratar om finansiering, när vi vill finansiera våra projekt, då undrar man så här, ja, Vinnova, universitetet, vi letar efter finansiär, regionförbund. Alltså, ja. Men där tänker man så här, vem har nytta av det här i slutänden?
Ja, till exempel McDonald's. Ja, varför finns de i USA? Ja, men då går vi till... Ja, men känner vi någon på McDonald's? Nej, men känner vi någon i styrelsen? Nej, men jag känner väl någon som känner dem. Och så liksom, nästa de sig in så får de då sån här slutanvändare som nyckelfinansiärer. Och det har vi mycket att lära av. Alltså. Att liksom tänka värdekedjor och fånga in de rika, starka i rätt ände på värdekedjan. Alltså jag var ganska chockad faktiskt av den entreprenör... jag visste redan att det var höga förväntningar, men otroligt framåt. Alltså. Och det sa ju du också. Helt makalöst. Ja, men det är väl spännande att se, för att det är ju som du sa här, Erik, om att det finns väldigt stora likheter mellan Sverige och Israel. Och det är ju två länder som satsar väldigt mycket på högre utbildning. Man har, som du sa, ja, på samma nivå som i Sverige, tycker jag. Vi har ett antal universitet som ligger på väl rankade, både i Sverige och det finns i Israel. Jag tycker man måste se över att ja, vi har också saker vi kan exportera och föra vidare till Israel. Och vad är det du brukar lyfta när du pratar med personer i Israel från Sverige, att det här är saker som ni borde ta med in och jobba med i Israel? Alltså vi har ju en fantastisk startup-scen i Stockholm, vi ska inte glömma bort det. Men om man då ska få Stockholm? Och Stockholm, Linköping med omnejd, inklusive Stockholm som förstad till Linköping. Men Stockholm är ganska starkt, men Stockholm och bredare. Men vi har ju en fantastisk startup-scen i Sverige. Där är ju Israel är ju det land i världen som har flest unicorns, som man säger, alltså miljarddollarföretag skapade under den här senaste IT-vågen. Sverige är det land i världen som har flest multinationella företag per capita. Och det vi har jobbat med, och när ni har varit nere och andra, det är att säga så här, okej, okay, kan vi föra samman de här väldigt, jag menar Saab, Ericsson, H&M och de där, de är jätteentreprenöriella. Men kan vi föra samman dem med startup-scenen och de som har börjat växa i Israel, då kan något ganska spännande hända. Därför de israeliska företagen, de tittar på en amerikansk marknad, den är stor. De känner att svensk marknad är ganska liten. När man då får igång ett samtal med dem och säger att ja, får ett samarbete med Ericsson, eller Volvo, eller Scania, det är ju hela världen direkt, det är ju inte Sverige som marknad. Och det finns ett ömsesidigt intresse som jag upptäckte under senare år. Och vi har också öppnat i Israel ett Vinnova-kontor. Och Vinnova-kontor av den typen har vi bara på två ställen. Och det är Tel Aviv och det är Silicon Valley. Och det är en förklaring till att vi ser det. Så sen är de lite avundsjuka på oss när det gäller vår förmåga då historiskt att skala företag. Det vill säga att den här startup-scenen i Israel har i hög grad varit att man startar något och så säljer man som en miljardär. De har blivit lite bättre på senare år, men de är otroligt nyfikna att se hur funkar det där i Sverige. Hur klarade ni att gå från de här små idéer? För jag menar, även Atlas Copco var ju ett litet företag en gång i tiden, va? Och sen hände något med detta. Det är de intresserade av. Och sen är de intresserade av de bästa universiteten som Linköping och Uppsala och så där, va? Och samarbete där. Ja, men det... Kjell, du var inne på det. Nej, tack, tack. Ja. Jag hade en annan fråga utifrån den här ministern som var i Frankrike och hade en karta som inte inkluderade Jordanien egentligen. Och så vände jag på det, för jag vet ju i ganska många palestinska utbildningsväsendet så finns på deras karta inte Israel med å andra sidan. Och då tänker jag på det du nämnde, det där demokratiska underskottet både på Västbanken och definitivt då i Gaza, men även Västbanken. Det är väl sen 2005 tror jag inte det har varit något presidentval där till exempel. Och sen har vi det här med vad man då kritiker i Israel säger, pay to slay, alltså att man belönar egentligen terrorister, palestinska terrorister, som dödar man en israel och hamnar i fängelse så får han lön. Familjen får lön. Dödar man flera så får man högre lön. Alltså det finns en våldsattityd både inom Fatah och Hamas som ju för många tror jag och som ser på det är väldigt konstigt. Samtidigt så är ju de flesta FN-kritiken är ju oftast riktad mot Israel och inte så ofta hör man ju, eller jag i alla fall, jag är kanske selektiv här, men
men kritiken av den typ av våldsretorik som drivs via undervisningsväsendet. Så gärna en kommentar till den. Men sen har jag bara en annan, mycket mer allmän. Erik, vad tycker, nu har du undervisar ju oss, så det är vi jätteglada för. Men är det något särskilt som du tänker på att det här fattar inte svenskarna riktigt? Det här måste jag tala mer om för att vi ska förstå situationen där nere. Ja, men det är ju så att alarmen går allt som oftast. Skyddsrummen finns alldeles intill. Då blev vi i en väldigt speciell situation. Och det gör ju inte vi som inte har varit i krig sedan med Norge. Så att vad tycker du att vi behöver lära oss mer av för att bättre förstå situationen och den judiska identiteten? Så det var två helt olika frågor. Ja, vi ska klara båda. Om man börjar med jag var ju på det att vi behöver stärka institutionerna och få demokratiska val i Palestina. Där är Sverige och EU glasklara. Dock lite ensamma. Därför att problemet som del av övriga världssamfundet har haft och även Israel och i det här fallet axeln Israel och USA att ja, men har vi val så kan ju fel människor vinna. Och då har man en rädsla för att Hamas ska vinna. Det är väl en del opinionsundersökningar som säger att Hamas kan vinna men inte få egen majoritet på Västbanken. Å andra sidan så är det också sannolikt att skulle man ha demokratiska val så skulle Hamas förlora på Gaza där de styr. Så det här visar ju så att säga ett distrust eller ett bristande förtroende mellan befolkningen och systemet att man röstar bort dem som styr sannolikt på båda ställena. Mitt starkaste argument för att ändå ha val, även om då fel människor kan vinna, att det som sker nu när vi inte har val är mer av extremism på ockuperat område och Västbanken och Gaza. Därför att när du då tappar förtroendet för Fatah och för PA, den palestinska myndigheten, så blir det andra grupper som sker. Så att när en del uttrycker sig, ja men om det blir val då riskerar extremisterna att vinna och terroristerna vinna. Ja, de gör det just nu. Alltså det kommer nya grupper med mera våld. Va? Och vi är inne periodvis i en våldsspiral som är otroligt obehaglig. Som ganska ofta börjar faktiskt med eller som kan ha sin grund i bosättare som attackerar palestinier. Sen får du terrordåd och så är du inne i en våldsspiral så får du en motsvarande attack. Det var en gräslig händelse för 2 veckor sedan i en palestinsk by som heter Hawara. Som alltså den israeliska generalen ansvarig för Västbanken kallade för en pogrom. Det som då hade hänt var ett väldigt typiskt exempel. Du hade ett fruktansvärt terrordåd där 2 bröder, israeliska bröder, sköts. Efter att de hade skjutit så var det unga gäng som gick ner och tände eld på bilar, dödade en palestinier. Det var helt laglöst, också delvis skyddade av IDF. Ja, det där bygger ju en mycket stor risk för nästa generations våld. Va? Så att vi är inne i en våldsspiral som är obehaglig, som går långt tillbaka. Vi är också mycket tydliga från Sverige och EUs sida i att granska läromedel, inte acceptera det här som israeler ofta tar upp, det vill säga hur läromedlen ser ut när det gäller, och det har förekommit med förhärligande av terrorism, mycket problematiskt. Vi har länge tryckt på palestinierna för att ändra systemet för de som sitter i fängelse som är kopplat till att du kan få högre ersättning för att sitta i fängelse längre, det är egentligen så det ser ut. Och säga att ordna något socialbidragssystem som andra har eller andra typer av ersättningar som gäller alla. Det är otroligt viktigt för att Palestina skulle göra det. Men du sa både Fatah och Hamas är våldsbejakande. Abbasen eller president Abbas är nog den bästa ledaren man har haft när det gäller synen på våld. Va? Nu tappar han mer och mer förtroende. Men president Abbas har hela tiden varit antivåld. Mer än vad hans företrädare Arafat var faktiskt. Så att Fatah har ändå varit en partner till Israel som man delvis har hållit på att tappa. Vad ska man veta för man försöker förstå Israel i den här regionen? Till att börja med så en hel del av er har varit i Jerusalem. Men för att förstå när det liksom blossar, både det fantastiska men när det blossar upp
så är nästan alltid kopplat till Jerusalem. Ni som har varit där vet det, va? Men klagomuren ligger här. Ovanpå den ligger Klippmoskén och Laxa. Det är så nära det är. Går man ett par kvarter bort, då går man på Golgata och så kan man gå till kristnas hedensplatser. Så allt detta ligger samlat här. Och en enorm risk för spänning. Första gången jag var i Jerusalem, det var många år sedan, så var jag fascinerad av vilken blandning det är. Man står där och tittar och så ser man de muslimska kvarteren och så ser man de som ska be vid klagomuren. Man ser de ortodoxa, man ser kristna, du ser präster. Det som är sorgligt idag är att står man där en kvart och tittar så ser man visst, det är blandat men helt separerat. Ingen av de här interagerar med varann. Man är liksom fysiskt närmare vad ni sitter varann nästan på de här gränderna. Men grupperna interagerar inte. Jag överdriver lite, men det finns det. Sen för att förstå, nu ska jag flörta lite med ditt ämne, höll jag på att säga. Som svensk tror jag alltid när man ska förstå, inte bara Mellanöstern utan andra länder, man måste begripa att religionen spelar mycket större roll än vad det gör hos oss. Vi är ju i den meningen, jag tycker det är bra, va? Men vi är extrema i Sverige. Ni som har tittat på några värderingskartorna, individ, familj, agnostiker, ateist eller tro på Gud. Vi är ju det land i världen där Gud och familjen spelar minst roll. Det finns förklaringar till det. En förklaring är att välfärdssamhället paradoxalt nog har skapat ett samhälle där vi kan vara väldigt individualistiska. Det finns inte så många andra länder där jag kan flytta hemifrån när jag är 19 år och få hjälp av någon annan än min familj, va? Jämför jag det med mitt gamla verksamhetsland Jordanien, där är ju klanen min trygghet, för det finns inget välfärdssamhälle där. Det är ganska starkt även i Israel och Palestina att du behöver den större familjen för att klara det, va? I religionen så är det ju så att vi, där nu ska jag bli lite svensk, skulle jag säga, men vi har inte riktigt klarat att svara på frågan heller i Sverige vad vi menar med den sekulära staten. Sekulär stat kan ju vara frihet till religion eller frihet från religion. Frankrike har valt ganska mycket det här frihet från religion. Man vill förbjuda vissa symboler. Så vi har inte riktigt svarat på den frågan. Mer än att, för att uttrycka mig relevant, vi tycker Gud är konstig. Tänk er en svensk politiker som skulle gå upp och säga så här: Gud välsignar alla. Hen är ju rökt. Alla skulle tycka, vad är det för konstig människa som står där och pratar om Gud? Så slutar alla amerikanska tal. Så det är inte bara för att förstå. Och i den här regionen spelar ju religionen en mycket större roll än i svensk samhället. Sen kan man ifrågasätta, behöver vi religionen för att lösa konflikten? Behöver den inte? I den förra israeliska regeringen så satt ett islamistiskt parti i en israelisk regering. Mansour Abbas, inte president Abbas, utan Mansour Abbas leder ett av de två israeliska arabiska partierna som heter RAM. De är islamister. De hade inte fått sitta i regering, det är något fint med Israel, va? De hade inte fått sitta i regering i Jordanien, de hade inte fått sitta i regering i Egypten, för man gillar inte islamister där. Men de fick sitta i regering i Israel. Jag hade honom här på lunch, och det är en av de topp 3-4 smartaste människor jag träffat i Israel. För då kunde inte jag låta bli att börja och säga så här, ja, jag ber om ursäkt, jag kommer från Sverige, jag är sekulär. När jag har islamister tycker jag låter ganska obehagligt. Och han nappade på det, och sen hade vi en diskussion ett par timmar. Där det är klart vi tycker olika med LGBT-rättigheter och det finns massa sånt. Men i grunden är en ganska god demokrat. Men hans huvudargument, och det där säger rätt eller fel, han menar att man kommer aldrig lyckas lösa varken tvåstadslösningen eller Israels utmaningar utan att de religiösa faktiskt hittar gemensam grund. Han har jobbat väldigt mycket med någon som heter Rabbi Melchior, som också har varit rabbi i Norge, eller det är en rabbi Melchior i flera generationer, som har samma idé fast på den judiska sidan, som att vi måste få ihop de mer religiösa
på båda sidor för att lösa det. Jag vet inte om han har rätt, men det vi har lite sådana försök i allt från Skäggetorp till Malmö. Så vi kan ibland behöva använda religion i Sverige också, men inte alls på den skalan. Och den respekt han då visar för andras religiösa tro, det har vi inte riktigt. Så ska man försöka hjälpligt förstå regionen, det gäller inte bara Israel och Palestina, det gäller Jordanien, det gäller Egypten och sådär också. Ja, tack. Jag skulle börja nämna, jag ska göra lite reklam då, för jag hade en doktorand som skrev sin avhandling och blev klar i november. Och den har kommit ut i populärversion och den heter Landet som glömde Gud. Mm. Och så går han igenom egentligen socialdemokratin under 1900-talet, hur det familjepolitik, kyrkopolitik och så vidare förändrades och drev den här individualismen som kom först på 60-talet, för de är egentligen socialister och kollektivister, så hur blev vi då individualister? Så den kan jag rekommendera, den boken, Landet som Gud glömde. Sen, den sekulära staten bygger ju, som böcken före det säger, juristen och konstitutionella domaren i Tyskland, han säger ju att den sekulära liberala staten bygger på förutsättningar som den själv inte kan skapa. Det bygger på en normativ grund som måste finnas där för att den ska fungera. Och det kan vi ju fundera vidare på allihopa, det behöver vi inte diskutera nu, men slå upp böcken för det när ni kommer hem. Vad säger Per då? Har du funderat vidare efter dina första inlägg här kring de storslagna planerna? För jag tänker, jag menar, en del som utifrån när man ser på Israel är ju att man är väldigt duktig på att nätverka med andra. Du var inne på det här med hur man såg på McDonald's och brukar och annat. Men alltså utifrån får man ju en bild också av att Israel och olika företag och aktörer i Israel är väldigt duktiga på att skapa nätverk. Erik var inne på att den största handelspartnern är i Europa, och det är ju en viktig del i detta. Men hur var din bild på det här med nätverkandet och hur man tänker kring det i Israel? Jag är lite kluven. Alltså, jag är imponerad som alla andra av deras nätverk. Det ligger väl på något sätt i kulturen också. De har väldigt internationellt nätverk och samhörighet. Men jag är lite putt på israeliska kulturen på en punkt. Jag kanske har fel nu då. Men det är att du sa så här, ja, men de är så intresserade av svenska stora företag därför att det kan vara ett sätt för dem att komma ut i världen. Mm. Men min första fråga när jag kom in här med Israel, vi höll på ganska mycket, det är liksom en what's in it for us då? Alltså, ska vi åka till Israel, ska vi väl göra affärer tillsammans, va? Ge och ta. Så jag hade med mig listor med svenska agtech-företag och de bara tittade på mig så här, vi är väl här för att promota israeliska företag. Men jag tycker inte det. Jag tycker att är man två länder så tycker jag man ska tänka, vad kan vi ha för utbyte med varandra? Det tycker inte jag riktigt israelerna är med riktigt i den. Jag kan ha fel. Är det rätt? Är det vad jag som har fått för mig det? Eller är de lite så här ego att de tänker på sina egna företags väl och ve, men inte så lika mycket på våra företags som kan komma in där som en marknad? Nej, de bryr sig inte så mycket om svenska företags väl och ve, men det tror jag inte svenska företag bryr sig så mycket om israeliska företags väl och ve heller. Utan det som däremot finns är att det finns ju... vad kan ambassad göra i det här? Vad kan inte Vinnova kontor? Ja, vi kan, som vi gjorde där, sammanföra människor. Och då har vi sett att det ganska ofta kan bli 1+1=3, va? Och det som många israeliska företag nappar på, kan partner vara Ericsson? Varför har Wallenberg-familjen har vi fått ner ett par gånger sista året? Jo, därför att de ser att här kan det vara disruptive. Här är nästa generationer som kan utmana AstraZeneca eller något annat Wallenberg-företag. Och det är också idéer de kan knyta till. Så det finns en vinst där. Universitetsvärlden, när vi har knutit dem samman. Vi satt ju idag för Linköpings universitets intresse av Israel. Det är ganska ömsesidigt. Sen är vi olika i olika kulturer. Det är lite snabbare i det israeliska och är det liksom något som man är intresserad av att göra nu. Vi är lite långsammare, men igen tror jag är ganska genomarbetade när vi inleder ett samarbete. Vi kommer gärna tillbaka, vi finns där. Men ibland kan de tycka att vi är långsamma. Men det är klart, det är ju inte svenska företags uppgift att gynna israeliska företag och inte vice versa heller. Men finns det en affärsnytta på båda så kan vi föra länderna samman och göra saker lite bättre. Båda länderna är mycket entreprenöriella. Och det har jag ägnat tid att försöka förstå. Ja, men hur kan det vara Israel och Sverige som toppar
toppa nästan alla de här listorna i nytänkande, entreprenörskap, innovationskraft. Det finns en hel del som är olika, men det finns ett par saker som jag identifierat som är lika. Det första är att båda våra länder har ganska nytt varit väldigt fattiga. Vi glömmer bort det, va? Men jag brukar ibland tänka på min farmor som var ett av 8 barn. Prästen och folkskolläraren knackade på den där lilla bondgården utanför Arvika i Bollgård och sa, kan inte Greta få gå mer än 6 år i skolan? Och då sa hennes föräldrar, det har vi inte råd med och hon är flicka, så det blev bara 6 år i skolan. Och det är inte för att berätta min egen familj berättar det, utan det är ju hela den resan som generationen gjorde som föddes på 40- och 50-talet i Sverige. Att både min mamma och pappa är de första som fick gå mer än 6 år i skolan än sin släkt. Det drivet och den bildningstraditionen det skapar och ganska nyss har varit fattiga tror jag inte man ska underskatta. Det har vi gemensamt. Israel var ett väldigt fattigt land när det bildades då 1948. En annan sak som är gemensamt som man inte tror, men det var faktiskt när vi hade några i Wallenberggruppen nere, så var David Sonnek som är vd på ett av Wallenbergs företag. Han var tidigare vd på Industrifonden. Så att vi hade en middag och så var en kvinna jag hade med på den middagen som har skrivit en bok och försökt förklara undret i Israel. Och den kallar hon, den heter Chutzpah. Chutzpah är ett sånt här hebreiskt uttryck som inte riktigt går att översätta. Men det bygger egentligen på att man alltid ifrågasätter auktoriteter. Och det är det som gör att det spelar ingen roll om man är en sån här fin universitetsperson och tar en taxi i Israel och du säger något om Sverige eller om Israel. Taxichauffören kommer veta bättre än dig. Det är liksom Chutzpah. Det finns också en lite elakare bild av Chutzpah som är liksom att man är disrespectful mot äldre och sådär. Men det är Chutzpah. Så hon beskriver att detta är en nyckel till entreprenörskapet, det här Chutzpah vi har. Och då sa den här David Sonnek, ja det är som Sverige, sa hon. Så beter sig inte Sverige. Nej, men han pekar på att vi är också väldigt platta. Och så sa han på den här middagen, eftersom han varit aktiv i Wallenbergsfären, att Wallenbergsfären har perioder haft problem när man anställt en vd från ett annat land. Därför har den vdn, i synnerhet för en amerikan, kommit in och sagt på styrelse eller med sina chefer, vi ska göra A, B och C. Och då funkar en svensk organisation lätt så att då knyter vi handen i fickan och så är vi tysta och så tänker så här, det kan ju du tycka. Får se hur det går. Så David beskrev liksom att det som behövs i en svensk miljö är att förstå det platta och skapa ett lagtänkande där du faktiskt får med dig människor. Okej, det är inte Chutzpah, fast det är lite samma sak. Att du måste så där med argument få med, och det är en arbetsgrupp i en kommun eller i en förening eller i ett företag. Det är ju ett sånt sätt vi jobbar på. Där finns ett par likheter. Sen finns det en gigantisk skillnad att Israels militära förmåga och innovation, mycket av innovationskraften kommer däremot. Fast det finns ett par likheter i detta. Och som sagt, de är intresserade av dig ifall du har något att ge dem. Då tycker de är spännande. Men det är väl inte, jag ska väl inte skicka ner ICA dit och säga att göra affärer med de här för Israels skull, utan det är för ICAs skull de ska göra affärer där. Jag kan kanske tycka ibland, vi är små länder båda två. Mm. Man skulle ju kunna tänka sig att vi är två olika men små länder i en värld med Frankrike och Tyskland. Man skulle ju kunna tänka sig att man gör gemensam sak och skapar samarbetsprojekt mot en stor värld som marknad. Att man liksom tänker att man, marknaden är alla andra stora länder och vi kan hjälpas åt som små länder och göra saker ihop. Ja, fast de tycker nog, och det tror jag vi tycker också, vi är ganska världsledande båda två i det okay. Vi gör. Jag har beskrivit en israelisk regering som nu har stora problem. Och Sverige har inte alltid, och inte jag själv, hållit med Benjamin Netanyahu. Men han har gjort en del rätt spännande för Israel också, Benjamin Netanyahu. Och en sån där sak han gjorde, det var att han såg till att Israel var det land i världen som fick vaccineras först. Och det han gjorde, det var att han ringde 19 gånger till Pfizers vd. Jag skojar inte, 19 gånger ringde till Pfizers vd och sa att vi måste pröva era vaccin. Det var Chutzpah. Det är ju inte så många mindre länder som har gjort det. Och till slut fick man pröva vaccinen. Och då blev det ju en kritik mot varför kommer mer vaccin till Israel någon annanstans. Då ringde han ringde 23 gånger till slut, tror jag. Då ringde han 20 gånger och sa, ja, men om ni använder det i Israel, det här är ju innovativt, då kommer vi dela med oss av vår data till alla andra. Så om ni ser till att vaccinera vår befolkning först, då vet ni hur det funkar. Och det var ju en affärsnytta för Pfizer som lyckades med det, va? Jag kommer ihåg, min fru är diplomat också, som jobbar på den palestinska sidan och är inte alltid en jätte... fan av Benjamin Netanyahu. Men hon kom hem och så sa,
Ja, jag skulle nästan rösta på den där killen. Det var mitt under covid, ifall jag bodde här. Men det säger också något om Israels politik. Därför att han har varit så dominerande så länge, så det påverkade inte valresultatet alls. Israelerna har 30-35% av Israel, jag tror det minskar lite nu, älskar Benjamin Netanyahu. Ungefär 50% säger vi måste ha någon annan ledning. Det hade man, trots att han ordnade då, mitt i varuösen, vaccinerat hela folk, så påverkade det inte. Jag glömmer aldrig karantänen där nere, för de hade ju reglerna flera månader efter alla andra länder hade släppt dem. Ja. Det var lite speciellt. Det var god dricka på hotellet. Man kan väl säga så här, Erik, du är inne på där, att det, på ett sätt tycker jag att det finns en skillnad då kanske i Sverige och Israel, att Israel är snabbare på, mer korta i att fatta beslut. Vi har en mer långsiktig utveckling, vi tar tag i sakerna och håller i det. Tycker man kunde se också under, som du sa, under covid och den delen, att Israel var snabbt på och gjorde lösningar. Vi funderade och efterhand kan man se att vi lyckades väldigt väl, och det gjorde ju även Israel. Så strategierna var lite olika, men vi landade väl ute i båda fallen. Ja, och de, alltså jag skulle beskriva det som att Israel, och jag har beskrivit historien, är väldigt bra på kortsiktiga kriser. Mm. Där, av nödvändighet, va? Så man var supersnabb på att snabbt stänga det landet. När vaccinet kunde komma så fokuserade man på det. Men ärligt talat, jag nämnde att det kom augusti 2020. Då hade de en ny nedstängning i Israel. Men då brydde sig ingen om det. Det var ju yesterday news. Första två veckorna var de jätteduktiga. Så kom jag hem till Stockholm någon gång i december och insåg att vi som inte hade så mycket nedstängning, man fick ju inte träffa en människa, för alla skulle träffas utomhus. Det var liksom helt olika. Båda var ganska framgångsrika, kan man väl säga. Det som nu, och som jag pratar med rätt mycket israeliska innovatörer och med universitet om, det är att det jag hoppas och tror är att Israel kommer nu i högre grad också fokusera på klimatfrågan. För det är en sån här för långsiktig kris för att hantera. Är det ett oljeutsläpp som det var i, så kommer alla volontärer gå ut och städa stränderna, som man löst det. Men klimatfrågan är vår tids ödesfråga. Den kommer drabba fattiga människor i fattiga länder hårdare än rika människor i rika länder. Den kommer drabba Mellanöstern jättehårt. Och få in israelisk innovationskraft i det vore spännande. Och nu börjar man kanske vakna till liv. Jag tror vi ska släppa in lite grann Anders, som du har några som vill ställa några frågor här också. Ja, oj, ja. Jo, det här, vi har en klass här från gymnasieklass här, så att de ska få ställa några frågor här. Mm. Ja, det är ju sorgligt sist. Hallå? Nej, men min fråga är, skulle du säga att den svenska medien är lite missvisande angående situationen mellan Israel och Palestina? Nej, inte längre. Otroligt bra, otroligt intressant frågeställning faktiskt. Därför att den pekar på en större, jag beskrev det här med hur svenska, hur amerikan, eller judiska diasporan runt om i världen börjar glida från den, inte alla israeler, men från den israeliska regeringen. Det beror också på vad skriver de i media, vad uppmärksammar man sig. I det senaste då stridigheterna mellan Gaza och Israel, så av någon anledning så var det betydligt mer balanserat än tidigare. Jag brukar, det är ju ingen vetenskaplig mediekoll, men Aftonbladet är ju de som har mest läsare varje dag, va? De hade ju två dagar i början som egentligen bara handlade om att människor var tvungna att gå ner i skyddsrum i Tel Aviv på grund av raketerna från Gaza. Det var lite ny vinkel. Sen var ju Israel hade ett svar som skapade massa lidande också på Gaza. Det speglade man, och sen låg det kvar flera dagar båda de narrativen. Och jag tror att det finns två förklaringar till det. Det ena tror jag är att ett antal, regeringen och andra har varit tydligare också med att lyfta kritik mot båda sidor än tidigare. Och det påverkar faktiskt media. Det finns säkert någon journalist här, men vad politiker säger påverkar media. Det andra är att den här gången så kom det raketer mot Tel Aviv. Och Tel Aviv har man en relation till. Medan normalt sett brukar en sån här stridighet med Gaza börja med att det ramlar sköts raketer mot Sederot och gränsen mot Gaza. Om all respekt för Sederot så är det ingen människa i Sverige som vet var Sederot ligger, va?
Så det finns inget allmän intresse, utan då blir det lite notiser i det. Och sen dagen efter får man då, eller ibland samma kväll, Israel kör in med moderna stridsplan och bombar Gaza, som man inte sett det första som hände. Den här gången blev det ganska balanserat. Och anledningen till att det var en väldigt intressant fråga, att jag håller på att försöka fundera på varför har vi gått i en riktning och fått en mer balanserad bevakning, som jag menar att det är. Medan rätt många andra länder nu är mer lika Sverige, som hade kanske en lite obalanserad bevakning åt andra hållet. Någonting sker där. Så att mitt korta svar är faktiskt nej. Är det kunnat säga istället för att svara så länge? Ja. Är det vanligt att personer utan någon direkt koppling eller någon konkret koppling till judendomen eller Israel utnyttjar den här Aliyah-lagen? Ni är pålästa. Det finns något som heter Jewish Agency som är ansvarig för invandring till Israel. Och du ställer rätt höga krav på att du ska visa att du har en judisk koppling då på åtminstone farfar eller morfars sida. Samtidigt så är det klart att i den här stora vågen som var efter att Sovjetunionen föll, där det kom hundratusentals, till och med över miljoner människor under kort tid, i de grupperna så säger även ryssetalande att en del av dem som kom kanske inte direkt hade en judisk koppling. Så att under den perioden var det någon hel del som gjorde det. Nu är det nog mer, ja, man har rätt, du behöver visa via en rabbin och annat att du har en judisk koppling och sådär. Så det finns en relativt stor kontroll, men historiskt sett finns det säkert en hel del som har kommit via Aliyah som egentligen inte uppfyller kraven. Klockan är 20.04. Är det någon ytterligare fråga? Så, annars avslutar vi här. Vad säger ni? Har du något, Per-Olof? Avslutande ord här. Jag tycker det har varit en väldigt spännande att lyssna på Erik och även allihopa här med frågorna. För jag tror att allt det här är ju en viktig del i att föra vår kunskap vidare kring vilket land Israel är och på vilka delar och vilken partner de kan vara för oss i Sverige. Och det, jag tror att hela arbetet med att skapa den här typen av nätverkande och möte och få ytterligare information och uppdatering om vad som händer och sker. Det är en väldigt viktig del i detta. Så jag tycker det har varit ett trevligt samtal och roligt att lyssna på det, Erik. Och även tack till Kjell och Per för väldigt goda frågor och kommentarer på det här. Så att jätteroligt att få moderera er så här efter föredraget. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha. Jag har ju en gåva här till dig som tack så mycket, Erik. Det var snällt. Ja, det är ju så här att vi kunde skicka med ost och sånt där, men ta med det vet man aldrig hur det håller. Men en bok kan man alltid stå i bokhyllan och du får den. Varsågod. Och författaren sitter här. Jaha, eller läsa kanske. Ja, läsa. Den behöver inte stå i bokhyllan. Ja, läsa. Ja. Mm. Tack. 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 Tack så jättemycket. Tack, tack. Nej, men det är inte trevligt. Ja, men...